Our future is common. We must share it together. We must shape it together. Det är ingen slump att FN:s första miljökonferens hölls i Stockholm 1972. Det var för att svenska socialdemokrater var tidigt pådrivande i frågorna. Olof Palme, Ingvar Carlsson och Birgitta Dahl. Det farligaste hotet mot människan och hennes livsmiljö som vi känner till i världen idag. Därefter Anna Lindh och Göran Persson. Så blir det en sådan uppvärmning att processerna går av egen kraft. Och Stefan Löfven tog efter. We will now double our contribution to the Green Climate Fund. Och idag, 50 år efter Palme, vill Magdalena Andersson leda klimatomställningen. Ha en ökad tillväxt samtidigt som utsläppen går ner. Det är så en socialdemokratisk grön industriell revolution ser ut.